Under torsdagskvällen tvingades en kvinna av tunnelbanetåget av ordningsvakter eftersom hon åkte utan giltigt färdbevis enligt SL. Kvinnan som var gravid föll och fick föras med ambulans till sjukhus. Två av vakterna har nu stängts av, rapporterar DN, och SL har inlett en intern utredning av händelsen. Det har också inletts en förundersökning mot kvinnan då hon ska ha gjort kraftigt motstånd enligt Henrik Palmer som är presskontakt på SL. Henrik Palmer säger att kvinnan blev avvisad efter att en tilläggsavgift skrivits ut och att det var då tumultet uppstod och kvinnan föll. Till SVT sa Palmer att det finns filmer som antyder att ordningsvakterna gått hårt fram, men att det i sådana här situationer är svårt att göra rimliga bedömningar. Dock håller han med om att det inte har blivit rätt hela vägen i det här fallet. Lovette Jallow, som är föreläsare inom antirasismen, författare och aktivist, har varit i kontakt med kvinnan och hennes familj. Enligt henne hade kvinnan förvärkar och var på väg till sjukhuset när hon stoppades på tunnelbanan. På grund av verkarna hade kvinnan svårt att ta fram biljetten och blev därför avvisad från tunnelbanan. Jallow säger att kvinnan nu ska ha lämnat sjukhuset och är hemma och vilar. Kvinnans 5-åriga barn som var med vid händelsen ska ha fått kontakt med en kurator för att bearbeta det som har skett. Enligt Carina Skagelind vid Stockholmspolisen har 2 polisanmälningar kommit in angående händelsen. En mot kvinnan och en mot vakterna. Förhör ska ha hållits efteråt, men under fredagen kan hon inte svara på vilka personer som har förhörts i nuläget.